För jag tycker ju att det stämmer in på ett djur. Äter spaghetti, har kläder. Sen i barnens värld kan det ju kanske det vara en kompis också. För dem så är vem som helst en kompis. Rätt svar är kompis. Jo, men så min kompis, är Georg och Rickard som går seglande ur är ju Emil, den här min hund, leken. Så att... Jo, kändes spelar visst roll. Börja spara i premieobligationer senast den 9 mars. Du kan vinna 1 miljon och får alltid minst pengarna tillbaka.